Det har kommit in en del frågor innan det här mötet som bland annat handlar om badplatsen. Säkerheten kring badplatsen i Sandsbro. Benny, du är inte beredd att säga någonting om badplatsen redan nu? Ursäkta, men vi har två badplatser. Vi får tala om vilken del. Ja, det är nog den, är det inte den vid Helgasjön som avses? Vi kan se här. Ja, han är väl inte ensam. På den badplatsen kanske. Ja, finns det någon som vill formulera någon fråga kring badplatsen här just nu som vill förtydliga någonting som vi har fått in här? Det finns en dam som har gjort det och det finns på papper här. Det handlar om Helgasjöns badplats. Ja, Helgasjöns badplats. När blir badplatsen färdig vid Helgasjön? Ja, det är jag inte beredd att ge något svar på nu. Jag kan bara konstatera att när det gäller badplatserna som sådana så har vi i fritidsnämnden ett ansvar för den biten. Så jag tar med mig den frågan hem och formulerar ett svar på den. Så att det måste väl ligga hyfsat långt fram i röret i varje fall inför sommaren. Tack. Och sen handlar det om parkeringsproblem i anslutning till badplatsen också. Och det vet jag skjutsingar hur det ska lösas. Det har ju parkerats hip som happ under alla år såvitt jag kan komma ihåg. Men det måste tydligen skyltas upp och ordnas mer ordentligt här. Har vi också fått in en fråga om. Ordet är fritt. Fler frågor och synpunkter kring det som vi har pratat om och i princip vad som helst. Ja, varsågod. Finns det en karta över stadsdelen Sandsbro där det framgår hur det ser ut på Långa Öre och Rikesås? Fråga nummer ett. Förlåt, då ska vi ta en fråga i sänder. Finns det karta som visar hur Ekesås Långa Rösområdet ser ut om detta område tillhör stadsdelen Sandsbro? Vem kan svara på den frågan om det tillhör stadsdelen Sandsbro? Det betraktas som tillhörande Sandsbro, ja. Sedan när? Ja, vilket år det var i samband med ett översiktsplanarbete där man sa att när man gjorde om det från ett fritidshusområde till att tillåta permanent bebyggelse, alltså större byggnader, så sa man att det skulle ses som en del av Sandsbro. Ja, var det på 90-talet eller var det senare? Det var på 90-talet. Ja. Hur ser planerna för området ut idag? Vilken byggnation ska ske? Ja, de planerna finns fastlagda och de gäller. Jag kan inte beskriva dem så här verbalt. Det som finns där är planlagt. Finns det planprogram? Nej, men det finns antagna lagakraftvunna detaljplaner. När det gäller Rollevis så bor där ute information. Den fick ni också på 90-talet i samband med att vi gjorde de här planerna. I samband med översiktsplanen då? Då finns det också tillfälle att yttra sig, men då görs det inga speciella eller specifika utskick. Men i samband med att detaljplanerna upprättades allihop så har berörda fastighetsägare fått tillfälle att lämna synpunkter. Jag frågar när vi erhåller information. Den fick ni då? Nej, vi fick ingen information. Jag sa, när det gäller en fastställd detaljplan så gäller ju den detaljplanen. Ja. Och jag menar att i en samrådshandling eller genom samrådsmöte så ska kommunen ge berörda fastighetsägare information. Men informationen ska inte inskränka sig till två meningar på ett papper där det står att annan än kommunen ska vara huvudman. Informationen ska kunna förstås och vi som fastighetsägare har rätt att förstå vilka planer kommunen har. Eftersom detta ligger ganska långt tillbaka i tiden så tror jag att det är rätt omöjligt att klara ut idag här i församlingshemmet exakt vad som sades just då och vilka möjligheter som gavs till information eller inte information. Men det är ändå som stadsbyggnadschefen säger här, det är alltså detaljplaner som är fastlagda av vunnet laga kraft. Frågan är i allra högsta grad aktuell eftersom vi läser tidningen att nu ska det byggas ytterligare fastigheter. Ja. Men då måste det ske inom ramen för de fastställda detaljplanerna. Något annat sätt kan man inte agera i kommunen. Ytterligare frågor? Ja, du hade mer frågor där nere. Ja, det gällde cykel- och gångvägen mellan Björkvägen och Deldevägen. Där går folk snart och bryter benen av sig. Det är alltså helt omöjligt. Är det en gammal person som kommer i rollator där, va, så är det går inte att gå fram där bara. Björkvägen, Deldvägen.
Där är rötter och allting möjligt där som är uppväxt. Ja, Kjell. Där kan jag ju ge ett positivt besked att vi har prioriterat den så att vi i vår tilläggsbudget för 2009 kommer ta upp en restaurering eller en förnyelse av den vägen. Så att det kommer redan i år. Finns med i cykelvägplanen också. Okej. Det är intressant att det ställs mycket frågor kring fungerande cykelvägar. Jag tycker det är jätteroligt. Fler frågor och synpunkter? Ja, jag har en här. Ja. Jag vill gå tillbaka till badplatsen. Mm. Det är ju snart bra säsong. Yes. Toftasjön nämnde det ju här också. Där har vi ju också en badplats. Och där kommer ju bli fler människor som badar nu när det har kommit så mycket nytt folk till Sandsbro som är roligt. Kommer den att utökas? Och för det första förresten, vem äger den? Är det kommunens ansvar den också? Vet du vad jag pratar om? Ja, men jag vet inte svaret på frågan. Det är därför jag står här och syns på frågetecken. Badplatsen i Toftasjön. Alltså det är ju nere för de nybyggda husen. Ja, jag förstår. Jag vet till och med vad du menar. Mm. Men jag vet inte svaret. Vem ansvarar för badplatsen? Ja, jag misstänker att det är vi som har ansvar för den. Men det blir samma sak som när det gäller den andra badplatsen. Jag tar med mig frågan hem för att jag inte beredd att ge ett konkret svar som jag sedan inte kan stå för. Nej, men det vore ju bra om den snyggas till lite grann lite längre bort också. Mot bastun och så där. Vems marken är det vet jag inte, men att det blir lite uppsnyggat. Ja, vi brukar försöka göra detta. Vi har ungefär drygt 40 badplatser som vi har ansvar för i kommunen. Och visst, det försöker vi. Det blir bra. En fråga till. Ja. Och det... Varsågod. Tack gärna. Vi fick en enkät ut till båtklubben i höstas. Då man vill ha in besked om vilka åtgärder som ansågs behövliga vid badplatsen. Och där har vi svarat och skickat in. Och där ingår bland annat då den utökning som har talats med kommunen tidigare då. Att hela ytan ska göras så som man kan använda. Jaha, det är ingen säg. Det är alltså att båtklubben har skickat in rätt omfattande synpunkter på vad som behöver göras när det gäller denna badplatsen. Ja, då är det så att då har vi det hos oss och då kommer vi att titta på den biten i vår. Och försöka göra så mycket som möjligt. Tack. Jo, jag vill gå tillbaka lite grann också till den här biten mellan vägarna som nämndes förut. Den var ju, jag vet inte vem som äger marken där, men om det kunde snyggas upp lite, för det är inte så vackert med massa, ja, det bara växer igen med sly snart. Och det är ju ingen jord. Det gjordes ju så hemskt vackert på rondellen där borta, Rottnerondellen, med blommor och fint. Kunde man inte snygga till, i alla fall slänten lite grann. Det borde kunna gå, men först, vem äger marken? Det är kommunens mark. Ja, vi har vårt tekniska förvaltning här och de brukar faktiskt vara rätt snabba på att göra i ordning saker och ting. Så att vi får beställa en uppsnyggning här innan sommaren. Och är det inte gjort så får ni ringa Kjell Gustafsson. Ordet är fritt. Fler frågor, stora som små. Ja, varsågod. Thanks. Var är mikrofonen på gång? Ja, det är tre frågor egentligen. Det gäller vägarna då. Så det är väl Bo där framme som får svara. Men jag pratar lite med honom i fikapausen också. Det ena är den här avfarten som är från 23an som går upp precis vid den gamla affären där. Mm. Finns det möjlighet att få upp en lyktstolpe där? För den syns väldigt dåligt i dåligt väder. Den är ganska lätt att missa. Man har skylten något hundratal meter före, men sen ser man knappt när den där avfarten går upp någonstans. Ja, det är flera som nickar här. Bo, du tar med dig den frågan om extra belysning här. Det är, kan man säga, det är väl en snudd på en trafiksäkerhetsfråga också att ta bra belysning till avfarterna.
Jag tar med mig frågan, tittar på den, vad man kan göra. Jag tror den här frågan har varit uppe förut och vi har kikat lite grann på det utan att vidta den åtgärden. Det kanske finns andra saker med skyltar och liknande, jag vet inte. Vi tar fler frågor. Ja, det var, jag hade några grejer till. Ja. Det var just det jag pratade med Bo om. Det var de här vägräckorna på del 23 här och så Nåleden med. Också när det är dåligt väder och mörkt, de syns knappt och jag har själv varit nära att köra in i dem flera gånger på grund av att jag inte ser dem. Så att lite fler reflex på dem kanske hade inte skadat. Ja. Som jag sa till att vi får väl kika på det. Ja. Det finns visserligen reflexer enligt någon form av standard, men det är möjligt att det har blivit lite fel någonstans, jag vet inte. Okej, jag blir väldigt tacksam när det dyker upp frågor som inte låter så kostnadskrävande. Det låter inte speciellt dyrt med reflexer. Varsågod, fortsätt. Ja, det är en sista grej. Och det är också Nåleden då. De här accelerations- och avfartsträckorna då, som är på envägsdelen där. De är lite korta. Speciellt, jag var... kör själv den vägen till jobbet då. Mm. Och när man kör från eller upp på Nåleden härifrån då, va, så lastbilar har rätt svårt. Jag har varit med om vid något tillfälle var någon, måste varit en tungt lastad lastbil, han fick köra ut på Nåleden i ungefär 30 km i timmen och bilarna då som kom bort ifrån Fagerbäck fick väl mer eller mindre tvärnita bakom honom. Så. Det låter inte lika lättlöst. Vad nej, säger det är jag medveten om. Det har varit rätt mycket diskussion om Nåleden när den var från inledningen och vi har haft en studie och försökt kika på om vi kunde göra vissa förbättringar. En var särskilt då här från 23an då. Det som finns, och det har varit ganska många incidenter på den platsen. I så fall så det som finns att göra åt det är att försöka förlänga den. Den uppföljer i och för sig de normerna som ska vara här, men det hjälper ju inte. Det är ganska mycket trafik och ganska tät trafik så det blir mycket sådana saker. Vi har det under uppmärksamhet men vi har inte kunnat sätta några pengar på det. Okej. Det är som vanligt pengar. Ni ska veta att vi som är kommun träffar ju Vägverket väldigt ofta och diskuterar både små och stora vägar. Och sen är det ju så på gott och ont idag att kommunen erbjuds gärna att vara med och finansiera vägar som en gång i tiden i alla fall har varit statliga vägar. Så det är väldigt mycket diskussion om hur man finansierar vägprojekt i dem mellan kommun och vägverk. Fler frågor här nere? Ja, varsågod. Ja, det gäller stranden mellan Sandavi och mot bostäderna på Toftasjövägen. Det är en liten strandpromenad. Men om man tittar in i skogen där så har de gjort ett väldigt bra arbete och röjt och snyggat till det. Men sen ligger det en massa järnskrot och det ligger båtar där som saknar botten. Och kan man inte komma till rätta på det på något sätt så att man kan få Växjö till en grön stad. Tack för ordet. Jaha, allmän uppsnyggning av skrot. Bara att det finns någon som äger skrotet. Vad gör vi åt detta? Hans antecknar frågan här och sen får vi se om vi kan skicka någon och röja upp det här skrotet. Fler frågor? Varsågod. Jag ska försöka göra mig ändå hörd. Jag bara vill ge ett litet tips till området där borta där man har fotbollsplaner byggt. Där skulle man kunna utnyttja den här backen där som är utav soptippen för att göra en pulk- och skidbacke för barn. Och att man på dåliga vintrar kunde ha även konstsnö och en liten lift där. För det finns det inte för mycket här i Växjö. Det är bara ett litet tips jag vill ge. Sen har jag däremot en fråga. Fotbollsplanerna, de som har planerat dessa, dräneringen, har du någon kunskap om detta? Tack så mycket. Dräneringen? Ja, jag vet inte riktigt om jag eller Kjell ska svara på det här. För
de grundläggande arbetena får jag väl nästan skjuta ifrån mig till tekniska. Men det tror jag nog att svaret är ja på den frågan, att det finns kunskap om dräneringen. Det är så många som har varit involverade i detta, så jag kan inte tänka mig annat än att, utan att det inte har tillkommit på en slump. Kjell, ska du kommentera något? Ja, det får ju framtiden utvisa. Men de kommer att bli mycket bra, alla tre de planerna, ja. Sen händer det någon gång att det regnar i Växjö. Men det får vi framtiden utvisa hur det fungerar. Varsågod. Det gäller fortfarande om markområdet. Ja. När tänker ni snygga till runt kring planerna på vägen ner? Och sen är jag intresserad av att veta vad det blir för grusplaner där. För jag tillhör en av de som spelar boll och vi är ganska många som håller klot i Växjö. Och vi måste ha någonstans att vara utomhus och spela. Vi har en fin inomhushall och den blir kvar där den är vad jag förstår. Men vi måste ha någonstans att vara ute där vi kan bjuda in lag att vara hos oss och spela också. Det är inte bara vi som ska åka. Och vid något tillfälle har man sagt att där uppe på norra markområdet skulle man kunna få en yta, en parkeringsplats med bomöjligheter. Men även utsnyggningen av själva området runt omkring. Det är inte bara att jag gör gröna planer och sånt här, utan även runt omkring. På vägen ner ifrån det här gamla industriområdet. Nej, jag kan väl instämma i det frågeställaren säger. Nu prioriterar vi i första hand att få tre fotbollsplaner klara, omklädningsrum klara, förrådsbyggnad för Sandsborg AIK. Och sen naturligtvis är det så att det måste vidtas åtgärder också när det gäller området runt omkring, så det ser snyggt och prydligt ut. Det tror jag ingår i den totala bilden. När det gäller bol så visst, men jag lever i den tron att det finns möjlighet, goda möjligheter att spela bol, eftersom SM i bol är förlagd till Växjö här nu till sommaren 2009 med hundratals spelare som ska genomföra det svenska mästerskapet, så det måste finnas möjlighet att träna boll både här och där. Men visst, jag har också hört precis samma som frågeställaren säger. Vi får titta på det. Det kommer 2500 deltagare. Ja, de som har bjudit in de här 2500 måste ju ha försäkrats om att det finns ställen att vara på. Och räcker det till dem så borde det räcka när det inte är 2500. Faktiskt. Ulf? Vi kan bara upplysa då, eftersom vi har haft kontakt när det gäller SM, och de kommer att spelas uppe vid Fagerbäck och katedral på deras grusplaner. Ja, ordet är fritt. Det är inte begränsat till det som är runt omkring Sandsbro, utan det går bra att fråga om det mesta som handlar om kommunen. Varsågod. Ja, jag försöker ta det muntligt och både Bo och Bo har hört förut. Det är bullret från 23an. Man la ner 90 miljoner där jag förstått på att bland annat få bort bullret från våra tomter, vi som bor i närheten av 23an. Och enligt min uppfattning så har man inte lyckats sänka bullret märkbart. Och man har tvång på att komma upp på 10 decibels försänkning, eller en tiondels, jo 10 decibels försänkning av det hela. Och det upplever vi som bor nere i hörnet där marken var tidigare. Inte att man har kommit ner nämnvärt. Och jag frågar, finns det någon möjlighet att med hjälp av plank eller buller bygga på bullervallarna så att man kan sänka bullret ner hos oss? För att det är fortfarande odrägligt. Ja, det kan tyckas, men ska vi gå på de bullernormer och bullervärden som gäller här, Bo? Kan du säga någonting allmänt kring vad som gäller när det gäller bullernormer och den nya vägen? Alltså det finns ju riktvärden som Naturvårdsverket har tagit fram som vi jobbar mot. Och det innebär ju inte att det är bullerfri miljö. Däremot så innebär det att vi ska komma ner till de delarna. Och det är jag nog ganska övertygad om att vi har lyckats relativt bra med. Däremot är det ju ingen garanti för att man upplever det så, tror jag. Fler frågor?
det är möjligt att ta upp även sådant som inte handlar om Sandsbro utan som ni känner att ni vill veta mer synpunkter på som gäller hela kommunen. Varsågod. Nu när ni bygger... Nu när vi bygger om 23an till Braås, blir det viltstängsel ut på den då? Det blir viltstängsel upp till Braås, ja. Fastän det blir några stycken öppningar också som man nu ska göra numera med viltslussar och liknande. Så det blir inte helt heltäckande på hela sträckan. Men de blir skyltade förstås? De blir skyltade, ja. För älgarna blir de skyltade också, nej. Det var någon ytterligare här nere. Jag tänkte höra de här naturreservaten som finns runt Växjö. Mm. Naturreservaten runt Växjö? Ja. Det var, jag tycker det var intressant att veta vem som har skötslan på dem. Vad är det för myndighet som sköter det? Då ska vi klara ut det. Alltså, det är väl i huvudsak kommunen som har ansvaret därför att de flesta naturreservaten idag är ju kommunala. De som inte tillhör de gamla statliga, som till exempel Hissö. Nåtteryd är ju ett kommunalt naturreservat, eller kommer att bli. Likadant nere på Bäckanslöv. Och det vi har i Araby och ute vid Dalsåsen. Och vad har vi mer? Fylleryd. Så att det är kommunen som huvudsakligen gör skötselplanen, så gör man det oftast i samverkan med till exempel Skogsvårdsstyrelsen. Så går det till. Ja, Skogsvårdsstyrelsen, finns det, heter det inte Skogsstyrelsen? Nej, Skogsstyrelsen till och med kanske, ja. Jag har gått ihop då. Ja, du är mer uppdaterad än vad jag är. Men jag vet att kommunen har samtal med Skogsstyrelsen och de har mycket synpunkter på också skogsområden inne i själva Växjö som inte är naturreservat. När det gäller planering av parkeringsplatser i Växjö, det är väldigt svårt att parkera för att få in folk till centrum. Om man gjorde lite parkeringsplatser lite från centrum och sen eventuellt att man slussar in de bilägarna in till stan med en liten buss. Det är många som kommer utifrån och de drar sig för att köra in till stan för det finns aldrig några parkeringsplatser. Och man måste ju tänka på många äldre. De kan ju inte gå och bära kassa hur långt som helst. Utan en parkeringsplats lite utanför. Jag är inte för långt utanför men lite längre in från själva centrum. Och sen någon snabbbuss eller småbussar som... Den frågan diskuterades faktiskt på senaste kommunfullmäktigesammanträdet och det fanns de som hade samma uppfattning som du här, men det blev nedröstat så att den planering som för närvarande pågår det är att hitta väldigt centrumnära parkeringsanläggningar därför att vi tror inte att så många människor och kanske inte barnfamiljer kör och ställer bilen och sen hoppar på en buss och åker vidare med kassa och vad nu kan vara för någonting när man ändå sitter i sin bil. Så att det är nog så att det är de här centrumnära parkeringsanläggningarna som är det som utreds i första hand. Ja, men då får man ju in alla de här avgaserna in i centrum. Ja, samtidigt så måste vi också lite grann planera en stad utifrån hur det ser ut när vi har bilar som inte avgaser. Men de bilar vi köper om 10-15 år har sannolikt marginell miljöpåverkan. Och då kan vi inte säga att då blir det väldigt svårt att motivera varför vi inte ska kunna köra in med de typen av bilar och parkera rätt så nära centrum. För vi vill också ha levande centrum med upplevelser och nöjen och affärer och liknande. Ja, då är det bara det vilka bilar så stör man bort då som kan köra in till stan. Förlåt? Då får man ju sortera bort sådana bilar då som inte fördärvar så mycket miljö. Ja. Någon som vill säga någonting om detta, Ulf, när det gäller parkeringssituation och parkeringsutredning och liknande? Ja, vi håller på att titta på platser nära centrumkanten där man kan bygga fler parkeringsplatser. Och sen kan man ju styra det här med miljövänliga bilar, icke-miljövänliga bilar med avgifter. Så att man stimulerar mer köp av miljöbilar. Och på så vis så går ju utvecklingen ganska snabbt. Så vi ska leverera en utredning på detta ganska snart.
Ja, längst ner först. Jag har frågat det, Ulf. Ja, en sekund bara. Det var egentligen man bakom där här först. Ja, jag tänkte på det här sjuvåningshuset. De parkeringsplatserna, vad ska de bo, eller de som bor där, parkera sina bilar? Ja, centrumhuset stans på parkering. Exakt vet vi inte, men vi vet att vi ska se till att det finns platser för parkering och att det finns en utemiljö för de som bor där, så att det inte bara blir asfalterad yta. Men jag tror att man i, än så länge har skissat på att förlägga en del mot, heter den, Furumovägen, va? Och en litet kluster av bilar. Är det där våra miljöstationer är nu då, eller? Kan så vara, ja. Var ska den då ta vägen? Vad ska vi göra vårat? Ja, det, ska det bli bara vanliga parkeringsplatser eller ska det bli garage? Eller? Ja, du talar om den miljöstation som är till för alla Sandsbobor. Precis. Ja, där ska man inte ställa bilarna utan man ska ställa det inom den fastighet som finns idag. Men var ska de få plats? Jag tror att man kan... Huset är ju rätt stort, så jag menar det är inte så mycket utrymme kvar. Nej, men det finns en hel del plats faktiskt. Så att vi har sett att för ett drygt 20-tal... Ska det bli garage eller vad ska de ha bara? Vet inte jag idag. Miljöstation för deras hus och sådana grejer. Vad ska kommer det att finnas, ja. Också på, i huset eller utanför? I, ja, eller inom fastigheten. Inom, ja. Alltså tomtens gränser. Inom den ska det finnas allt detta. Okej. Okay. Det var Ulf. Måste man ha cykeltrafik genom Storgatan? Inte populärt. Man får ha ögonen i nacken. Ja, alltså, vem vill svara på den frågan? Jonas? Jag trodde det var Ulf. Det är ju så att när det gäller Storgatan så är det ju den genaste cykelvägen mellan väster och öster för de som vill cykla rakt igenom stan. Och det är också den säkraste. Finns det ingen biltrafik. Sen vet vi att det är irritation med gående. Men det kanske man får ta med tanke på den säkerheten som är. Och tittar man så är det ungefär 1500 cyklister på Storgatan som visar ju då att det finns ett stort behov. Särskilt då morgon och kväll när det är mycket arbetspendlingscykling. Jag vet många som inte tycker om det. Nej, men jag tror också man måste kunna konstatera att alltså den här frågan har diskuterats under decennier också bland politiker. Det är rätt svårt att förbjuda cykling på Storgatan. I en cykelkommun där vi vill uppmuntra fler människor att cykla. Det går inte riktigt att motivera. Och i så fall, vilken tid på dygnet ska det vara? Och hur ser man till så att detta efterlevs om det skulle bli något förbud? Och sen är det faktiskt så att när det är riktigt tjockt med folk en lördag eller en fredaglunch och det sommar, då är det så mycket folk så då går du inte att cykla ändå. Och då löser det sig självt. Men det blir väldigt svårt att hitta tider. Jag skulle för min del bli väldigt glad om vi inte hade lastbilar som körde omkring på Storgatan hela dagarna. Det tycker jag vi skulle börja med att se till så att det inte, vi inte har biltrafik på vår gågata efter lunch och man inte ska lasta och lossa. Så klarar vi inte det så kan vi inte förbjuda cyklarna. Följdfråga. Är det legitimt idag att i Växjö centrum cykla på trottoaren överallt och i alla riktningar, alltså både med och mot trafiken? Och ett beteende som tyvärr har spridit sig även till Sandsbro. När har vi inga trottoarer så cyklar man på fel sida gatan istället. Jag har haft upp det med Ann-Britt på skolan och hon säger att det är föräldrarnas sak att lära barnen, för polisen hinner inte idag. Men föräldrarna kan ju heller inte, för det är de som cyklar mest. Det låter besvärligt, men det är ju självklart inte legitimt och vi har uppe det här med polisen vid alla våra möten. Och de säger att de ska försöka göra någonting åt det nu när de får lite fler poliser. I Sandsborg räknar vi med att ni klarar ut det själva. Ni är så laglydiga här ute. Varsågod. Ja, jag behöver ingen, för jag hörs nog ändå utan att behöva ta i. Jag har en fråga till Benny och det är något som ligger Alliansen väldigt varmt om hjärtat och det är Hälsoarena Fyllerid. Som
har tagit sin form, men jag har en känsla av att den har bromsat in och står just nu still. Då skulle det vara intressant att höra din syn på det och var det tar vägen. Ja, man kanske inte kan säga att de här kvarnarna har malt speciellt snabbt, det håller jag med om. Men jag vill också säga så här att ett steg i rätt riktning togs i torsdags förra veckan då man hade ett möte inom alliansen med bland annat Kristina Thorvaldsson från kommunen som var med, kommunekologen med flera, och då man drog upp riktlinjer för de närmsta årens verksamhet och skulle också knäsätta en plan för, som sagt, var de tre åren, närmsta åren, och klä den planen i siffror också. Så att utöver den målsättning och den mål man har jobbat fram sista tiden, så tror jag att förra veckans sammanträde var ett steg i rätt riktning för att öka takten i det här arbetet. Ska ni förklara, vet alla vad det handlar om? Alltså det är väl den här så kallade hälsoalliansen med hälsa och naturvård och idrott och friskvård och alltihopa detta, va? Det är det det handlar om. Ja, det är Hälsoarena Fyllerud som det heter, och man har ju börjat i stor stil genom att bilda en allians bestående av 9 föreningar. Inte bara idrottsföreningar utan en ideella föreningar som ska jobba med det här. Men det är det projektet vi talar om. Var det ligger det? Finns det någon plats där det ligger? Ja, tanken är ju att det är Fyllerydsområdet som ska utvecklas på flera olika sätt. Med spår, med leder, med infarter och dessutom där ett utökat samarbete mellan de föreningarna inom den här alliansen. Alltså. På långa rör i Ekesor så är vi idag minst ägare till 130 fastigheter. Ni utvidgar hela tiden. Jag har en önskan att ni kommer ut och håller information också på oss. Om du åtar dig det, om ni inte ställer upp med så här många man som finns här idag, så är ändå ett antal. Vi noterar önskemålet. Ordet är fritt. Varsågod. Vi har haft uppe det många gånger inom Hem och Samhälle. Det här med busstrafiken för pensionärer. Skulle man inte kunna få åka billigare mellan klockan typ 9 och 3 på eftermiddagen? Menar det är ju dyrt att åka buss och man är 2 personer ska åka fram och tillbaka. Så jag förstår att alla människor åker bil. Det är ju inte något konstigt. Det skulle bli mycket mer parkeringsplats i stan om man kunde åka buss billigare. Bussarna går ju nästan tomma, ja, tycker man. Det kan man tycka, men alltså allting, ja, men jag tror inte det är så många som har råd att göra det. Jag kan väl bara säga det att kommunens kostnader för länstrafiken kan komma att öka de närmsta åren med 25-30 miljoner kronor utan att detta görs. Bara för att bekosta nya busslinjer och en något högre turtäthet och regionaltåg och sådant. Så att jag tror helt enkelt inte det finns pengar för detta. Och sen så kan jag väl ändå säga det också att förmodligen blir det en höjning av parkeringsavgifterna i Växjö under våren också. Därför att bussarna, det måste stå i paritet med vad det ungefär kostar att åka buss. Så det är bara att vara ärlig och rock och säga att någon form av höjning av PR-avgifterna kommer i Växjö. Och då blir det relativt sett billigare att åka buss. Men hur kan andra städer ha råd med det då? Ja, jag undrar om de har det. Det är städer som samtidigt skär ner väldigt mycket i traditionell annan kommunal verksamhet, så att jag undrar hur många som har råd med detta framöver. Men grön stad och miljö då? Ja, men ingenting är gratis. Varsågod. Men snälla Bo, ja. Jag kan inte låta bli att svara. Ja, det går bra. Det måste vara bättre att kommunen får in några kronor på att bussen går med en rabatterad pensionär som betalar, än att den går helt tom och ingen betalar någonting. Nils? Så här är det. Vi hade ett förslag från Folkpartiet att man skulle göra det här under lågpris eller lågtrafikstid. Sänka då liksom för alla, va, så bussarna blev fulla. Va. Men länstrafik kunde inte identifiera någon lågtrafikstid i sina undersökningar. Va. Däremot så vad som skedde var att man förlängde den här giltighetstiden på biljetten. Jag vet inte vad det... Alltså övergångstiden heter det.
Okej, tack. Så att man kan så att säga åka, den gäller längre så att säga, alltså längre tid, va? Då kan man åka in till stan, handla och sen åka tillbaka på samma biljett, va? Sen tvivlar man, räknar verkligen vad det kostar att åka bil, så, så är jag inte säker på att det är billigare, va? Om ni räknar med allt. Kan man köra med lite mindre bussar? Det är ju ibland sådana här buggybussar. Det sitter en människa. Jag har själv varit med och åkt ensam i en sån stor dubbel. Ja, det blir inte billigare. Då måste man ha tillgång till två fordon. Och det är chauffören som kostar pengar. Alltså man måste ha två. Då måste vi köpa, då måste länstrafiken köpa ytterligare ett fordon, va? På varje linje. Så det blir inte billigare. Alltså jag måste säga någonting då, Karin Högstedt, Vänsterpartiet. Därför att här har vi haft väldigt olika meningar om det här. En del av oss trodde verkligen gott om Folkpartiförslaget och har drivit det vidare. Länstrafiken ville inte. Och då säger man att man kunde inte identifiera någon lågtrafiktid. Men det tycker jag man kan göra med bara ögonen. Därför att mitt på dagen så är det få som åker. Och då kostar det ju ingenting om några fler åker och betalar halva biljetten. Det gör det faktiskt inte. Så här kan man räkna och vrida och vända på det. Men jag säger bara, vi har misslyckats att få igenom det här. Jag beklagar det. Så är det. Sen är det alltid på det sättet att det kommer alltid någon annan att säga att varför ska detta bara omfatta pensionärer? Varför ska det inte omfatta barnfamiljer på lågtid, student och liknande? Och jag tror att det blir väldigt svårt att hitta så att säga särtaxer för olika åldersgrupper. Ytterligare frågor? René, har du en fråga? Nej. Varsågod. Liten kommentar angående ämnet. Alltså, jag tycker att vi måste utmuntra folket att använda bussarna. Men jag kan erkänna att problemet ligger in i centrum egentligen. De som bor nära centrum, det är de som kör och använder i en stor sträck, alltså parkeringar i centrum. Om de börjar att använda bussarna, så det är de som har de bättre linjerna, de bättre tiderna och sådär. Så att det är de också som vi måste jobba för att utmuntra dem att använda, de som bor i Trelleborg, de som bor i Uppsala. Och då är det möjligheten också att de som bor utanför stan har möjlighet att få parkeringar och så vidare. Så att jag tycker att det ligger mycket att själva invånare också, speciellt de som har bättre busstider och linjer, använder kollektivtrafiken. Jag tänkte när vi ändå är på bussar där, så bälte i bussar, för att det var lagstadgat. Jag har inte hittat några bälte på några bussar. När man sitter och åker med två småbarn, det känns lite sådär, man så himla noga när man åker bil, och sen när man kommer i en buss så är det ska vara mindre krockrisk, jag vet inte. Då ska vi se om jag kan klara ut det här. Jag vet bara att på de skolbussar som kommer beställas framöver så kommer det vara kvar på bälten. Ja, jag åker länsbygd. Stadsbussarna kan jag inte svara på. Men i, förlåt? Det beror på gammal bussen. Det beror på gammal bussen, nej, förmodligen. Men sen så kan man också fundera på hur många människor som är i stadstrafiken här tar på sig bälten. Och ibland har vi stående personer i stadsbussen också. Och det blev väldigt svårt i vissa tider att hindra busschaufförerna från att ta emot stående passagerare. Det blev inte speciellt lätt. Och det, men det är bra att du väckt frågan. Vi tar det med oss tillbaka. Lotta? Alltså det är så som Patrik sa, att vi har en ganska gammal vagnspark i länstrafiken och håller successivt på att byta ut bussarna. Och då säger man till oss som är politiker i regionförbundet att då kommer också fler få bälten. Men det är över en längre tid, för man har inte råd att byta ut alla bussar direkt. Det kommer så att säga, vid varje ny upphandling av bussar så kommer det nya bussar. Nya bussar. Jag hade här med fotbollsplanen här med. Jag tänkte där ur miljösynpunkt där. Hur ser det ut? Det läcker från, om man ser på lång sikt, från tippen. Hur är det uppmätt? Med olika, vad kan nu vara miljösändigt? Ja, här går vi nog bet på denna frågan. Jag vet ju att det gjordes mätningar innan man satte igång hela det här projektet med fotbollsplaner. Men jag vet inte utfallet av det hela. Jo, det är om det finns något gammalt eller något läckage
utvatten eller liknande från den gamla tippen. Pressvatten eller vad det nu heter på tekniskt term. Vi tar med oss den frågan och sen publicerar vi ett svar också på nätet i samband med att vi gör det här protokollet. Jag tänkte jag tillägga det här. Om man nu är intresserad av att ha ett av våra starkaste varumärken i Växjö Öster. Om man nu vill upp fotbollen så här och kanske titta på allsens fotboll, så är det nog 1,5 miljoner för en konstgräsmatta. Det är nog en väldigt liten kostnad, tror jag. Det är inte mycket att fundera på. Så man måste nog försöka tänka och utveckla sådana saker istället. Okej, Benny. Ja, jag sa att kostnaden mellan en konstgräs och en plan och en vanlig gräsplan, skillnaden däremellan är 2 miljoner, alltså 1,5 plus det man förväntar sig få i bidrag. Men det är klart att så att den reella kostnaden ligger någonstans på drygt 3 miljoner för en konstgräsplan. Men det är klart att vi vill bygga så många konstgräsplaner som det finns överhuvudtaget möjlighet att göra. Men det är, precis som Bo säger i andra sammanhang, det är ju relaterat till pengar det också. Vi vill också ha ett fotbollslag som ligger så högt upp som möjligt i seriesystemet. Men arenastadsprojektet är ju, vad jag förstår, inte helt dött och gav. Det förstår jag på Gunnar Elm som kommer nu här, utan det finns med i planerna det också. Jag får, räcker det med 2 miljoner till Öster för att spela på konstgräset här ute, så ska vi fixa det. Men jag är inte säker på att de är nöjda med den placeringen utav planen. Men det är där vi bygger talangen och ungdomar som kommer. Det är inte många talanger som kommer. Jag har inga invändningar mot det. Jag bara försökte dra slutsatsen vad du pratade om Öster. Ant. Men du nämnde Öster. Ja, vi bygger med småklubbarna. Jag tror att Östers framställningar till Lotta och mig, de ligger på en helt annan kostnadsnivå. Så slipper ni köra tomme. Men jag ska träffa Östers ledning imorgon. Jag ska meddela vad ni sa. Jag tror ändå att vi måste nog vara ganska nöjda med att vi i det här området bygger 3 nya fotbollsplaner, varav 2 är färdiga redan nu i vår. För den fotbollsallians som trots allt finns i Växjö med tätort med omnejd, så är man mycket nöjda med att det här tillskott på 3 planer. Sen kommer det säkert mer längre fram. Jag tror dessutom, enligt vad jag har hört från Östers nya ordförande här, så är man väldigt intresserad av att öka samarbetet med alla fotbollsklubbarna i Växjö med omnejd för att få fler egna produkter. Så jag tror nog att vi kommer se mycket av samarbete som vi inte sett under årens lopp tidigare mellan Öster och de klubbarna som finns i Växjö, andra klubbar. Jag tycker det är viktigt att man uppmuntrar ungdomar, särskilt sådana som ni, om det nu finns mycket sans på, så tycker jag inte, det är inte mycket att tveka på. Många äldre har vi klagat på att de sitter framför datorn och ja, mycket annat. Men då är det inte mycket liksom en kostnad, tycker jag, 3 miljoner. Mm. Om man nu vill titta in i framtiden. Vi tar det med oss också. Inte ens fritidsnämnden här har obegränsat med resurser. Men frågan är inte död, utan den lever i allra högsta grad. Ytterligare frågor? Doris? Jag hade tänkt lösa trafikproblemen, men jag har skrivit det. Eller vill ni höra den? Förslaget är att det blir 3 5:or per timme. Och så går de, som du sa, upp förbi Tofta strand, ner Rottnevägen, Lövängsvägen, upp Tofta strand och Fyllerid och in till stan. För det kan nog vara svårt att samordna annars inne vid resecentrum om man gör den extra svängen. Så då behöver vi 3 turer per timme. Det skulle hjälpa alla som nu flyttar in på området på väster om Stora vägen. Vid Långa rör och där. Då hade de också chans att åka buss.
Tack för det. Går inte under tunneln? Ja, men det går ju att gräva djupare. Har man kunnat grävt 23an så kan man gräva ner det där. Du lämnar fram din fråga här, Doris, ja. Efter mötets slut. Ja. Varsågod. Kan man ta en busslängd via Sandsbro till Osaga in till stan? Med tanke på att det är rätt många ungdomar som känner varandra mellan Sandsbro och Osaga. Slippa cykla den mörka vägen som är där emellan. Vad är den vårdcentralen? Vi tar med oss den frågan också. Jag tror inte vi är någon som är just experter på detta. Men det handlar ju naturligtvis om tid. Det börjar tryta antalet frågor här. Ska vi, är det några ytterligare? Då tar vi de som räcker upp händerna nu. Varsågod. Håller Lövängsvägen för femmans buss? Då får vi bättre på det. Det kan vi inte klara ut på mötet här. Men det får vi klara ut längre fram. Doris? Jo, det är många som kräver att en bussförbindelse mellan Sandsbro och Saga. Eftersom det är vår vårdcentral som ligger där. Annars måste man åka in till stan, byta vid resecentrum och så ut. Och samma krok i vägen. Okej, vi tar med oss den frågan. Då tar vi en sista fråga. Varsågod. Samma uppgift. Då Lotta, överlämnar jag ordet till dig. Då är det så att på de här direktmötena så faller det alltid på min lott att avsluta. Och det kan säkert mina kollegor från kommunen tycka är ett tacksamt uppdrag. För då är det ingen som kan säga emot mig. På andra sidan är det ganska otacksamt för att jag kan ju inte förbereda mig så väl som de andra har gjort. Men jag vill ändå säga att jag tycker det här har varit ett väldigt bra möte. Och då säger säkert ni att det säger du alltid. Ja, det kanske jag gör. Möjligtvis inte den gången vi diskuterade priset på skogsträråvara i 2 timmar. Då sa jag kanske att det var ett intressant möte. Men det här har faktiskt varit både bra och intressant tycker jag. Det har varit en oerhörd spännvidd på frågorna, väldigt varierande. Jag har noterat dem och Hans har noterat dem ännu bättre, jag är säker på. Det har varit lekplatser, cykelvägar, belysning, parkeringen på Stortorget, femmans buss, sträckning, korsningen per veckans väg, badplatserna, detaljplan långa rör, pulk och skidbacke på tippen, buller på 23an, cyklister på Storgatan, hälsoallians, fyllerid och konstgräsplaner och mycket, mycket mer. Så vi har hunnit med bra mycket de här timmarna. Och jag vet att ni inte har fått svar på alla frågor. Ni har inte varit nöjda med alla svar, säkert inte. Men några ytterligare svar har vi sagt att vi kommer att leverera till er via hemsidan. Sen är det ju så att det går ju alltid att ta en direkt kontakt med alla oss som har varit här idag och alla andra politiker också. För det här är oerhört viktigt för oss. René sa någonting i början att man kan inte förbättra en kommun om man inte får synpunkter och också kritik. Och det är det viktigaste för oss att få på sådana här möten. Och om ni söker oss så är vi förmodligen inte på våra rum just då när ni ringer. Men vi är alla här, vill jag säga, väldigt duktiga på att ringa upp och försöka få tag på er så småningom. Ibland är det bra med sådana här stora möten, men det är också väldigt, väldigt viktigt att ha lite mindre möten och mötas mellan 4 ögon ibland. Så jag säger på återseende och på återhörande och tack för idag.